Välkommen tillbaka till den första Footer of Trident på typ 3 veckor som faktiskt kommer upp på en fredag. För avsnittet kommenterade Jeeves sörligaste spelaren och fick flest likes på den videon, vilket betyder att spelaren med minst pace är den jag kommer välja i varje pick. Detta kommer bli jävligt svårt, så vi får plocka fram det bra spelet och bara rulla ut vår motståndare i den här avsnittet. Men vi kör väl igång då. Antingen så tar vi 4-3-2-1 eller 5-2-2. 2-1. Vill vi köra med fembackslinjen nu när alla är så långsamma? Nej, vi kör 4-3-2-1 och ser hur det går då. Blir enkelt att välja nu minst pace just nu. Det är ju Boateng och Ramos. Och av de två spelarna så kommer jag faktiskt ta och välja Ramos. Ganska dåliga picks annars skulle jag säga. Men Ramos väljer vi, eller i och för sig så har ju han en jägare, vilket gör att han är snabbare än Boateng. Så om vi ska vara sådär extremt noggranna så är faktiskt Boateng långsammare. Så vi tar Boateng bara för att inte någonting ska bli fel då. Annars så börjar vi högst upp här med forwarden. Och här så får vi Lacazette, Mertens. Gignac är den långsammaste. Det blir ju rätt dåliga spelare som vi kommer behöva välja ibland. Så det är ju sjukt jobbigt faktiskt. Kandreva här är långsammast. Går ju snabbare nu i alla fall att välja när det är väldigt enkelt att se vem som är långsammast. Här är Coutinho. Hela mittfältet ska ju förstås väljas också. Och Strootman och Danilo är lika långsamma. Ingen av dem har en kemistil som ger dem bonus i pace. Båda ger ju faktiskt varsin link. Så vem ska vi välja? Vi tar Strootman för jag tror att han är lite bättre spelare. Bredvid honom får vi massa silverspelare. Den långsammaste är Onyange med 63 pace. Så honom väljer vi där och kör sista mitten då. På vilken vi får Kroos. Men Bruno kommer ju att förstöra allting. Självklart. Bruno, din jävla. Har vi den andra mittbacken då. Manolas Bonucci. Terry. Alltså, jag brukar inte ens få så här långsamma spelare i vanliga fall. Så varför ska de komma och hålla på? Vad fan har han gått till Aston Villa? Det har jag helt missat. På vänsterbacken då så får vi ju, trodde jag vi skulle få Baines, men Maxwell kommer ju dit och är ännu långsammare. Men det är inte så här extremt långsamma spelare i alla fall. Det är ändå så här helt okej pace. Här får vi Lam kanske. Det är i alla fall bra. En Timothy Season-spelare, 94 rated. Det ska man ju inte klaga på. Lam kommer in där på högerbacken, din perfect link. Här på målvakten då får vi gå på speed, eller snabbhet på svenska. Och där är det faktiskt Oblak som är långsam. Så det ska man inte klaga på. Kör vi reserverna och avbitarna från höger. Vilka kommer vi få här? Pogba, den lite sämre brodern, kommer in och blir vald där. Fortsätter vi med nästa reserv. Och vi får Ronaldo, men han kommer vi förmodligen inte få välja. Däremot Robben. Ett bra pick. Mycket Bayern München-spelare, det gillar vi. Och ju kvar den där linken med Strootman också. Så även om vi inte får någon mitt-mitt från Bayern så funkar ju det ganska bra. Men här så är ju Kroos långsammast. Och det är ju helt okej. En bra spelare, även fast han är långsam. Så byter vi ut den här silverspelaren. Kör vidare, bara två reserver kvar nu som vi ska välja. Och här får vi Di Maria. Mustafi kanske blir här. Ser ut som det, ja. Carriccio kommer in med 59 pace och är den långsammaste. Så honom väljer vi förstås här. Frågan är om han är bättre. Han kan ju inte vara bättre att sätta in. Han får ju i och för sig mycket. Men om vi byter så, då går ju också det upp. Och jag tror att det är bättre att ha så än att spela med den spelaren helt enkelt. Vi börjar ju som helst på avbitarbänken. Och här får vi Montoya, Hazard, Vidal, Salah och Schmelzer. Av dem så är ju Schmelzer långsammast. Så det är mycket tyst nu. Men det är ju bra, det ger oss kemi i alla fall. Så det ska vi absolut vara nöjda med. Det här kan ju alltid gå som hur som helst när vi inte får välja exakt vilken spelare vi ska välja. Men här kommer i alla fall Hernandez och är långsammast, även fast han inte är jättelångsam. Så det är ju bra att länka ju upp med Robben förstås. Här så är det ju ett ganska oväsentligt pick. Mosquera väljer vi i alla fall. Fortsätter på avbytarbänken där vi får, alltså det är mycket någon rares nu. Det gillar vi förstås inte. Men Gentner är ju långsammast och han är ju tysk. Verkar dock inte hjälpa kemin överhuvudtaget, så vi byter in dem som vi hade tidigare och fortsätter på avbytarbänken. Bara 3 spelare kvar nu. Vem kan vi få då? Kolla Sinac, Tito och Bigas. Båda två är lika långsamma, men Bigas har ju en kemistil som ger honom mindre pace än vad Tito har. Så vi väljer Bigas då. Näst sista picket, Balogun med 72 pace, är faktiskt den långsammaste och hjälper ju inte laget alls. Men vi får välja honom oavsett det. Och så kör vi sista målvakten då. Vem kan det vara? Chesney, Kameni, Kritsjuk,
Kasia och Rico. Kasia har ju 32 i snabbhet och han är långsammast, därför så får vi välja honom då. Spelar ju ingen roll vem av Oblak och Kasia som vi har inne om man tänker på kemin. Så Oblak är en bättre, så vi fortsätter med honom förstås. Men jag lyckas inte hitta något bättre sätt att ställa upp laget än så här om man tänker till kemi och rating. Bigas får faktiskt bättre kemi än Coutinho där på vänsterytten. Går ju ner med 6 om vi sätter in Coutinho. Så vi låter Bigas chilla där. Och så ska vi välja en tränare då, förhoppningsvis typ från Liga Santander. Så vi får faktiskt Ernesto Valverde. Jag tror att han är det bästa valet, så vi tar honom i alla fall. Och det lämnar oss på en draft. Toppspelare som Robben, Kroos och Lam. Och ett totalbetyg på 172. Jag tror att vi har slagit rekordet på den lägsta draften för oss än så länge. 172 är ju inte särskilt bra överhuvudtaget, men vi har ju i alla fall några bra spelare. Så frågan är, hur bra är det här laget egentligen? Kan vi vinna någon match? Det återstår att se. Så vi tar och kör igång den här draften nu. Så det långsammaste laget i den här första draften kommer upp emot det här inte så långsamma laget. Med Tots Ronaldo och Tots Griezmann på forward. Det kan bli riktigt jävla jobbigt att få stopp på dem. Många bra spelare. 89 rated draft. Så vi får se hur det här går nu. Kommer Robben. Robben. Nej, han får inte iväg skottet. Men vi får en hörna ändå tror jag. Vi slår den på första stolpen. Där finns Mustafi. Men han nickar inte bollen och deras målvakt plockar ner den. Här då, Hernandez. Så ja, går förbi. Skottet! Boom! Där har vi 1-0 med det långsammaste laget i den här draften. Jag rissar ingen chans och vi spelar ganska bra, men det är svårt att hålla i bollen. Men ja, det är ett fint skott och ja, Lloris kommer inte dit och vi har 1-0 nu. Och vi tar bollen med Bigas. Kom igen då Bigas, skottet, boom, stolpen, returen. Där har vi 2-0. Den här gången är det Arjen Robben som sätter dit returen. Och vem kunde tro att vi skulle göra det så här bra? 2-0 i första halvlek. Vi möter ju ändå ett bra lag med liksom Ronaldo och sådana spelare. Så det är bra gjort att du faktiskt leder med 2-0 nu. Och där sätter vi 3-0, fint lite tiki-taka liknande spel. Snart så borde han ju nästan rage-quit där. Det är många mål nu på samma gång, men vi ser ju riktigt fint 1-2-passing och finessar in den perfekt nere vid stolpen. Det börjar kännas rätt tryggt i den här matchen nu. Robben, han är ju snabbare än Vertonghen. Håller han kvar bollen, det gör han väl, men hans, den där foten är inte bra. Vänsterfoten är bra dock, men det är också en bra räddning. Första halvlek slut, 3-0. Fortsätter väl bara på likadant, ser bra ut i statsen och så. Så att, ja, vi kör väl bara vidare. Men nu kommer Ronaldo och där så finns det en stor risk. Eller det fanns en stor risk att det skulle bli ett mål. Men han skjuter faktiskt utanför med Ronaldo där. Vi har riktigt tur. Trots allt så hade vi fortfarande haft en tvåmålsledning, så hade det inte varit extremt farligt. Men han kan ju bygga på momentum om vi hade släppt in något. Men nu så har vi ju kvar bollen istället tills vi tappar den där till Robben, ja. Oj. Får vi en riktigt bra frisparksläge här. Vem har bäst stats? Kroos har ju helt okej om man säger så. Robben har ju också bra, men jag vet inte, är det bäst? Vi kör Robben, det kanske är bättre vänsterläge. Och där kommer frisparken, men den är lite för mitt på mål. Så Lloris tar den enkelt. Och där kunde vi nästan ha tagit bollen, men det gjorde vi inte. Men där blåser domaren av matchen. Vi vinner faktiskt med 3-0. Vilket är rätt så otippat. Men vi spelade faktiskt bättre än han, tycker jag. En bra match överlag. Vilket betyder att vi har en kvartsfinal att spela. Så vi hoppar väl in i den då. Och då har vi hittat vår nästa motståndare. Inte ett sämre lag än den förra. Absolut inte. Särskilt Mertens där uppe på topp. Riktigt snabb jävel. Hazard, Mané. Riktigt bra spelare. Bra backlinje. Allting ser riktigt bra ut. Så vi får se nu hur vi ska ta itu med det här. Och där. Han missar. Aj, det är fan otroligt. Det var extremt dåligt gjort av mig. Han fick bollen och det var ju typ ett öppet nät som han missar där. Och Hernandez. Aj, vilken bra räddning av hans målvakt. Vi har inte haft mycket alls i den här matchen. Han har varit extremt mycket bättre än mig. Han verkar som en riktigt bra spelare. Men hörnan kommer i alla fall. Och Mustafi. Bra räddning igen. Varför kan vi aldrig få ha lite tur med oss?
Och där gör han 1-0 i 38 minuten med Mané. Han har ju varit bättre, så det är ju förstås förtjänt av honom att han gör det där målet. Men vi kunde ju haft ledningen precis innan, så det är klart att det är drygt och jävligt surt ändå. Första halvlek slut, 1-0 till honom. Det är förtjänt förstås. Det finns inte så mycket att säga, vi kör bara andra halvlek. Och där har Robben, nej! Kunde han inte ha skjutit lite bättre, kunde vi ha gjort mål där. Och där kommer han igenom på något sätt. Bra räddning av målvakten, bort med den bollen bara. Stanna upp där, snett i något. Kroos, igen då! Får inte iväg skotten som vi vill. Och där blåser domarna matchen. Vi åker ut i den andra matchen med 1-0. Men vi gjorde ett tappert försök i alla fall. Långsammaste spelarna är ju inte det enklaste sättet att vinna en draft med. Men jag är hyfsat nöjd ändå. Hade ju ändå en del att ställa till med för min motståndare. Men vi lyckades inte riktigt göra målet. Ger oss i alla fall ett guldpaket. Ett guldpaket premium och ett silverspelarpaket. Intressant. Börja med silverspelarpaketet. Och vad får vi idé? Non rare, okej. Okay. Intressant, roligt med ett spelarpaket med bara non rares. Jättekul. Rare brons. Tack. Tack så mycket. Kör på guldpaketet då och vi skippar det. Ger oss non rares igen. Two thousand years later. Det är ju ett skämt. Kan vi bara få komma in och öppna vårt sista pack? Snälla! Tack så mycket EA. Efter typ 10 minuter så kommer vi in och får öppna det sista packet. Nu är det bäst för dem att det är något bra i det. För annars så... Alltså... EA, de är ju som de är. Men vi får... Bernat! Okej, okay. Inte det bästa. Inte vad jag hade hoppats på, men... Vi får väl acceptera det. Vi skickar honom till transferlistan. Tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att lämna like. Prenumerera om ni inte redan gjort det. Följ mig på Twitter. Kommentera nedanför vilken challenge ni vill att jag ska köra i nästa avsnitt. Den kommentaren med flest likes är det som jag kommer köra. Tack så mycket för att ni kollar. Vi hörs i nästa video. Tja då.